Välkommen till geovloggen. Här sitter jag mitt i skogen. Jag har sovit här i natt. Där inne under det här nedfallna trädet sov jag i natt. Nej, jag bara skojar. Nej, det är för kallt för mig att sova ute så här års. Nej, så här är det. Vi är i en skog. Och här ska vi logga lite lösta mystar. Vi börjar där. Och just nu står vi 3 meter ifrån en large cache. Terräng 3, svårighet 3,5. Terräng 3, large. Det var ju spännande. Det kom lite som en överraskning. Jag hade inte koll på att det var en large. Åh, jag ser något på andra sidan kojan. Åh jäklar, det är ett stort skåp. Sitter fast i stenen här. Är det så att den här har suttit på det här trädet innan det föll eller? Nej, jag får inte upp det. Den är ju där inne. Och 1, och 2, och 3. Woho! Hitta och signera långremsan. Lämna kvar Lucia saker. Eventuellt bytesaker finns i lådan längst ner. Släck och stäng ordentligt. Okej. Här är ett batteripack. Och sen så är det en jättefin ljusslinga. Så den här börjar alltså lysa. Jättefin cache. Tyvärr har ju säkert den här cachen sett sina bästa dagar. Dagboken i alla fall torr och fin. Det är bra. Då går det rätt att skriva på den. Ja men kul då. En large också. Snyggt. Så då var den stängd. Då ska vi se. Vi ska ta oss tillbaka till stigen. Nu har vi kommit fram till en cache här. Och jag har 5 meter ifrån den. Ledtråden är under trärot. Det ligger ett trä här. Det är svårt att se vart roten är och sådana grejer. För det är så mycket löv och det är frost på backen. Jag ser en konstig sten där. Se om det är någonting där. Oj, här under var det något. Här var det. Den var inte lätt att hitta. Usch. Mycket jord på den också. Hoppas ingenting är blött i den. Fyll med vatten. Men loggboken då, är den torr? Den var också lite fuktig. Men det tror det går att skriva på. Ja, det var inte lätt att skriva på den här, men fort man liksom tog på pennan så här så gick pappret sönder. Så det gällde att vara försiktig, men nu står våra nick där i alla fall. Så där. Det där var en cache av storlek normal. Så det var ju bra. Normal är ju ganska sällsynt. Vi ska gå vidare in i skogen här. Till nästa cache. Som är en... Nu ska vi se så här går rätt. Här borta. Vi ska följa den blå stigen. In i skogen här. Och cachen vi ska till... Oj! Är en D5, terräng 3,5. Det är ju en myst då, så att vi har löst den här, suttit hemma på kammaren och försökt att lösa problemet. Ser också i mina anteckningar att det här är en DT som vi behöver till någon challenge-matris. Det blir bra, det gäller att hitta den bara. Terräng 3,5 kan ju innebära att man behöver klättra. Eller fiska. Vi får se. När jag kom in i skogen så såg jag en skylt där det stod Sagostigen. Så den här stigen jag går på är fylld av olika sagofigurer. Där folk har låtit fantasin flöda och skapat något fint. Här ser det som det står en prinsessa. Jättefin. Och längs med stigen här så sitter olika skyltar på nästan varenda träd som berättar olika saker. Här står det
Jag är kompis med Bamse och älskar att äta morötter. Då ska man säkert ta reda på vem det är. Nu ska vi se, vi är snart framme vid den här cachen. Det är 80 meter kvar. Jag tror vi svänger in på den här stigen här och sen så tar vi oss in i terrängen. Vi ska bort vänster. Så, här ska vi in. Rakt in i den skogen. Ja, det var verkligen rakt ut i terrängen. Och det är lite småfuckigt också på marken, så det gäller att se vart man sätter fötterna. Men nu tror jag att jag börjar närma mig. Jag är 5 meter ifrån. Kan det vara holken där uppe? Då har jag ett problem. Ja, det är holken. Det var holken där uppe. Hur ska jag komma upp dit? Jag når inte. Jag får lösa det här. Logboken låg i den här papperspåsen som jag kunde peta ner. Jag är lite småkall om fingrarna så det är så svårt att få ut den här. Gick. Ja, den här var inte så fuktig i alla fall. Det var ju bra. Då är man inskriven på den här. Woho! Ja, det var skönt att hitta den här. Vi behövde ju den här DT:n. Ner där. Och då är frågan att få upp den här. Det går inte. Jag får peta upp den med någon pinne. Det gick ju bra där. Nu är den stängd där uppe och vi får be oss till nästa. Ja, då är jag inne i terrängen igen och här är jag 20 meter från nästa cache. Och det är en large. Det gillar vi. Jag ska till det där hållet. Den borde inte vara så svår att hitta. Jag tror jag ser något. Det gömmer sig någonting där. Det ser ut som en brun låda med en stor vit skylt på. Det borde vara den. Här är den. Då ska vi se. Oj. We found the cache in the dark forest. Den här cachen har nog spelat för sista gången. Lite synd, den var ju fin. Gitarren går ju att spela på. Hänglåset är typ trasigt. Burken saknar lock. Och här är loggboken. Ja, det här blir ju svårt att skriva på, men det ska nog gå. Det går alltid att skriva som man brukar säga. Ja, det blir pappersmassa när jag skriver. Det gick att få till något här. Men det var inte lätt. Ja, det får återställa den här så gott det går. Lägga det här locket på. Så skyddar det i alla fall lite. Och det var inte det lättaste. Men den där får vi nog göra en underhållslogg på. Får inte glömma och spara ner den. Nu har jag lämnat skogen bakom mig och ska ge mig iväg på nya äventyr helt enkelt. Så du får inte glömma att prenumerera. Släng iväg en tumme upp och dela inlägget med alla du känner. Så hörs vi snart igen på nya äventyr. Hej då!